Fri rörlighet på arbetsmarknaden är en av de grundläggande rättigheterna för medborgare i Sverige och Norge. Är du på väg till eller från arbete i Norge? Grensetjänsten vägleder dig genom myndighetsvärlden i Norge och Sverige och lyfter det du behöver veta både innan, under och efter ett jobb i Norge. Du ansvarar dock själv för alla förberedelser och för att du fyller i nödvändiga blanketter till båda länderna. Låt oss förklara. Att börja jobba i Norge kräver en del förberedelser av dig som individ. När man ska arbeta i Norge kan man behöva kontakta ett antal myndigheter och organisationer. Du som är arbetstagare i Norge har rätt till ett skriftligt anställningskontrakt och arbetsavtal. Var noga med att du får det. Spara det och all annan dokumentation som rör ditt jobb och din vistelse i Norge. Dessa papper gäller juridiskt om det till exempel skulle bli några problem med arbetsgivaren. Alla som ska jobba i Norge ska söka skattekort. Det gör du genom att personligen besöka ett skattekontor i Norge. Samtidigt ansöker du om D-nummer, ett temporärt norskt personnummer, om du inte har det sedan tidigare. Observera, det är endast tidsbeställning som gäller för alla ärenden hos Skatteetaten. Din tidsbokning görs via Skatteetatens hemsida. Man bör även ta reda på i vilket land man är skatteskyldig. Tänk på att detta kan variera för dig som individ. Anmäl ditt utlandsarbete till svenska myndigheter och organisationer, såsom Försäkringskassan, facket, A-kassan. Det finns många livshändelser som kan inträffa under tiden man är i arbete. Det är här socialförsäkringen kommer in med till exempel sjukpenning, föräldrapenning eller vid permittering med mera. Det är viktigt att ta reda på vad som gäller för dig i din situation. Många tjänster hos NAV, Skatteetaten, Altinn med flera norska myndigheter kräver att du har någon form av elektroniskt ID för att använda deras tjänster. Vissa banker erbjuder detta när du ordnar bankkonto i norsk bank. För att öppna ett bankkonto i Norge krävs att du har med dig ett giltigt pass som legitimation. Du måste också ha ditt norska personnummer, även kallat D-nummer, klart. Du är inte försäkrad via arbetsgivare på samma sätt i Norge som i Sverige. Reglerna kring kollektivavtal och försäkringar ser annorlunda ut i Norge än i Sverige. Därför bör du se över dina privata försäkringar. Din inkomst i Norge ska du deklarera i den norska skattemeldingen i april året efter utbetalningen skett. Vi är medvetna om att det kan vara mycket att hålla reda på när man deklarerar i två länder. Vid deklarationstid erbjuder svenska och norska skattemyndigheterna gratis deklarationshjälp vid Grensetjänsten. När eller om man avslutar sin anställning i Norge finns det en del saker att tänka på, såsom A-kassa vid arbetslöshet, pension och socialförsäkring som exempel. Om du flyttar tillbaka till Sverige när du är arbetslös ska du anmäla dig till Arbetsförmedlingen redan på din första arbetslösa dag. Det är också viktigt att du direkt ansöker om inträde i en svensk A-kassa. Ta reda på vad som gäller för dig i din situation. A-kassan behöver intyg på den arbetade tiden i Norge. Intyget heter U1 och utfärdas av NAV. Kontakta även Försäkringskassan för inregistrering. Ålderspension från arbete i Norge kan du ha rätt till även om du bor i Sverige. För att ta ut pension från Norge tar du kontakt med Pensionsmyndigheten i Sverige. Pensionsmyndigheten samordnar din svenska pension med pensioner upparbetade i Norge. Du är skyldig att ta upp pensionen från Norge till beskattning i Sverige, men det blir aldrig dubbelbeskattning. Kontakta Skatteverket för mer information. Låt din resa på ett nytt spännande äventyr börja hos oss på Grensetjänsten. Läs mer på grensetjänsten.com.